Välkomna till dagens Survival Lab. Ja, vi vill att ni ska känna er trygga idag. Vi ska börja med en liten cleansing ritual. Don't you be afraid to die. Spirits on the night, all the vows we want home. Hur kan konst och humor användas på olika sätt för att skapa meningsfullhet och hantera svåra situationer? We have Abdul Jabbar here. Can you hear us? Yes, I hear you. You can only see. Yep, I see you. Woohoo! Don't you be afraid to die. Spirits on the night, all the vibes where you went home. Av det när folk har klarat sig genom svårigheter och sånt när det gäller humor. Om vissa mina är som Marsha och kanske någon annan sår så kan den börja tro att den kan läka och det vice versa då. Dela det här. Men det läkande gemenskapen i att hitta någon humor och konsten kan bidra till det.